man får titta. Kolla den lilla skärmen. Kolla här. Asch, det ser ut. Hur gatan går det? 5 mm i sekunden. Nu ska den snart dra iväg här. Sen så la jag 800. Här var samma som förut. Jag sen den, och den här är väl också samma. Nej, där är det. Där stannar jag från 800. Den här är väl också samma. Nej, där är det. Där stannar jag från 800 till 5. Kan inte vara mycket fladder här nu. Va? Kan inte vara mycket fladder där då. Ungefär.